vill du? Det var så här det började, va? Hade en stor bil, den var silverfärgad, va? Vi bara skulle ge väg. Vad är ditt behov? Rörelse framåt som tilltalar mig oerhört mycket. Och det var så roligt och det var skönt att bara känna accelerationen ifrån bilen och hur den tog tag i en, och så körde vi framåt. Då tills vi nådde en rondell, va? Jag vet inte hur mycket jag orkar av det här. Och en rondell är inte så svår, man tar in och svänger till höger eller till vänster, va? Men i det här fallet var det till höger. Jag är skådespelare och du, en personlighet är väl ändå en personlighet. Inte sant? Jag tryckte gasen i botten och upp för backen och rakt fram och där. Ja, det regnar lite, va? Och man såg kanske inte allt, va? Måste ju förstå varandra. Precis, jag är utbildad att förstå varandra. Kom då de här människorna gående där som ett par skuggsvarelser eller någonting sånt, va? De slår blicken rakt emot mig. Jag förstår genom att visa upp. Och så precis vid övergångsstället, då stannar jag, då bromsar jag in. De tittar på mig och jag tittar på dem och de nickar och jag nickar till dem, va? Och du är ju du. Och så börjar de gå. Och jag är jag. Och så trycker jag gasen i bånen igen. Jag är du och du och jag. Jag är du och... Det ser så roligt för att jag kör på dem rakt om så de flyger bakåt, va? Som en slags superglännar över bilen. Och så är det bara, gick ni på den enkla, va? Så enkelt, den lätta. Fattar de inte? Det var ju bara skoj. Det var bara roligt. Gasen i botten och rakt fram och de flyger. Så jäkla enkelt. Vad var det? Ja. Vad var det för något? Någon? Så kan det vara ibland. Och det är roligt tycker jag. Ja, man får inte släppa det i livet, va? Den lätta. Nej, nu är jag tillbaka igen.